fotoalbum. För det är nämligen så att jag kommer fundera på mina fotoalbum häromdagen. Eh, kanske inte så mycket vad jag hade för några utan snarare var är de någonstans. Det är ofta så nämligen att jag har en idé om att det kan börja brinna i lägenheten. Och då vill jag kunna rädda någonting. Och då har jag bestämt mig för att mina fotoalbum det är det enda jag vill rädda. Visst jag kan bära ut datorer och ja, alla möjliga saker. Men det mesta där som jag har har jag inte så mycket nytta av. De flesta foton som jag har tagit har jag på ett eller annat sätt gjort om till fotografier. Och de har ju då hamnat i fotoalbum. Jag har varit duktig på att hålla reda på dem. Även om jag inte tar så mycket. Så mina fotoalbum och mina dagböcker och liknande papper ligger i två stycken bananlådor. Jo, jag vet, ni andra ni har dem säkert i bokhyllor till exempel för att lätt att ta fram och visa och så vidare. Men ärligt talat, gör man det så ofta som ni tror? Jag tror snarare ni dammar dem oftare än vad ni tar fram dem för att titta i dem. Oavsett, mina bilder är ganska få och det är inte mycket att visa överhuvudtaget. Det är knappt jag minns själv vad det är för någonting. Och eftersom jag sällan tar foton själv så blir ju mina privata minnen ganska få. Eh, Digitalkamerorna har ju kommit och de är ju bra för då kan man ta jättemånga. Men då blir det istället att nästan allihopa blir irrelevanta. Ju fler man tar desto svårare det är det dessutom att välja ut vilken som är här den där som man vill spara. Så antingen sparar man alltihopa och då svarar man det på datorn. Eller så sparar man inget och då är ju alltihopa irrelevant. Och det här med selfies och liknande det är bara löjligt. Det går jag inte ens in på. Så vad ska man fota för någonting då? Ja förmodligen samma som man gjorde på 60-talet skulle jag gissa. Sammankomster av olika slag givetvis. För att minnas att ja där var vi tillsammans. Utflyktsmål till exempel också intressant. Här var jag. Men det är ju fortfarande bara jag som vet att jag var där. Men, för, ja, men då kan man ju börja fundera. Varför ska vi fota? För som sagt, hur ofta sätter vi oss ner och verkligen minns det som har hänt? Minns de nära och kära som gick bort och som nu bara finns, kanske bara på en enda bild. Och en sak är säker i alla fall i mitt fall. Min son har ingen som helst nytta av mina fotoalbum. Det, det är bara mina minnen, de få som finns. Och likväl så är det det som är det enda jag kan tro mig kunna hinna rädda vid en brand. Allt andra det får försäkringen täcka på något vis. Fast då bör jag väl ändå ha tagit kort på dessa som då försäkringen ska täcka. Och var lägger jag de korten i så fall? Jo, i bananlådorna. Och de har jag räddat. Ja, men då blir det ju rätt i alla fall. Men om jag nu ska ha foton så borde de ju inte på något sätt täcka mitt liv. På något sätt På något sätt tycker jag faktiskt att de borde göra det. Människor till exempel. Ja, de ställer ju inte alltid upp och blir fotade. Men det har ju ändrat sig fram och tillbaka givetvis. Men de är ju viktiga på ett sätt att spara för mitt liv. Vilka jag har mött. Trevliga människor. kopp kaffe här och var. Platser. Ja, det är väl mera semesterbilder de flesta tänker sig. Men i mitt fall så tänker jag mig även platser som jag har bott på till exempel. varit på. Jag har ju haft en liten manisk grej. att, Inte nog med att jag tar kort på allting jag äger så att försäkringen ska kunna täcka det. Men det är också ett sätt att visa att så här bodde jag i Falun till exempel. Så här bodde jag i Eskilstuna och så vidare. Sådana platser är nästan viktigare för mig än semesterplatser intressen, om man har lite olika intressen till exempel. Jag hade ju mitt brinnande intresse för plastmodeller under min ungdom och det har jag tagit kort på. Jag har till och med ett helt eget fotoalbum bara just för plastmodellerna. Och nu när jag sitter och tittar i det här albumet så blir jag liksom, ja vad ska jag ha det till nu då? Men jag har jag sparat på det i snart 40 år så varför inte, jag kan lika gärna fortsätta. Men sen upptäckte jag att min uppväxt är ett tomt hål. Jag har fått ett svart hål i mitt liv när det gäller just foton. Åtta år av mitt liv har inte en enda bild. Och nu är det ju så att i och med att min familj har gått bort successivt en efter en så har jag fått alla familjens fotoalbum. Ja, de relevanta i alla fall. Och jag hittar inte en enda bild över dessa åtta år. Vilket jag finner mycket märkligt. Så nu har jag bestämt att jag ska åka ner till den platsen där jag bodde i Skåne i sommar. Det ska jag ta och göra. Och så ska jag försöka se om mina bildminnen som finns i hjärnan kan på något vis hamna på ja, digitalkameran då, givetvis. Kanske de där tegelbruket med sina tre skorstenar. Ja, det vet jag att det inte finns alla tre kvar. Men jag ska i alla fall försöka. Den där dungen som jag lekte i tillsammans med mina kamrater. Och där igelkottarna bodde som vi absolut inte fick klappa. Varför vi nu skulle vilja göra det. Jo, det ska jag ta och göra. jag gick det för lådorna då? Bananlådorna. Jo, då, jag hittade dem till slut. Längst ner i en annan hög av lådor. Vilket jag absolut inte hade tänkt mig. De hade ju hunnit brinna upp ju innan jag hade hittat dem. Nej, jag funderar istället på om jag skulle ta och köpa en...